In today's episode of Railer's Play, how does carbon capture work? Why is it worth investing in carbon capture? How much carbon dioxide can be captured? How much of a difference will the capture make? Stick around for this interview to learn more. How much role can carbon dioxide bio in climate Regeringen satsar nu 36 miljarder på den här tekniken och det verkar behövas för att Sverige ligger faktiskt efter. Men energibolaget Stockholm Exergi ligger inte efter utan de storsatsar tvärtom på den här tekniken och räknar med att kunna suga upp flera hundratusen ton koldioxid varje år. Och idag så ska ni få träffa Anders Egelrud som är VD på Stock som är Stockholm Exergi som ska berätta om både den här satsningen och den här tekniken. Varmt välkommen till Railers Anders. Stort tack Jesper! Kul att du ville komma till oss och jag har tusen frågor vill jag på att säga, för jag tycker det här med koldioxidinfångning verkar vara väldigt spännande. Och om man inte då vet vad Stockholm Exergi är, och det kanske inte alla vet, men det är ett energibolag, eller hur? Det är ett energibolag. Ja. Jag kan komma med Namnet har, ju, har vi valt med, med medvetet också, men vi är ett energibolag. Och ursprungligen så var det Stockholm Energi. Mm. Och sen så har det varit Fortum och Fortum Värme. Och sen så sen Idag är det Stockholm Exergi och ägs idag av Stockholms stad och av fem av några av världens största pensionsförvaltare. Så mm. ett, ett stort konsortium. Mm. Och nu gör ni alltså en jättespännande och eh, stor satsning på koldioxidinfångning. Eh, men innan vi går in på liksom er satsning, vad, alltså, vad är egentligen koldioxidinfångning? Eh, koldioxidinfångning, det, det är ju egentligen att man, man fångar koldioxid och det kan man göra på olika sätt. Antingen kan man ju göra det från atmosfären genom direct air capture, som det heter. Mm. Eller så kan man göra det i, efter förbränning i rökgaserna, det kan man kalla post-combustion. Det, det är de två stora teknikerna för att fånga in koldioxid. Och vi tittar ju då på, på, det, på det senare, det vi kallar bio-CCS. Mm. Efter förbränning av restprodukter från skogen, så fångar vi koldioxiden i rökgaserna. Mm. Jag som gillar att tänka i bilder, och så där då, kan man se det som någon slags gigantisk dammsugare? Man kan se det absolut som en gigantisk dammsugare från, från rökgaserna. Ja. Men redan i rökgasen har, har vi koncentrerat genom förbränningen så har vi väldigt, väldigt hög halt av koldioxid. Så om vi tänker att i atmosfären idag- där vi redan har för mycket koldioxid förvisso, det är därför vi har klimatförändringen, mm. så har vi en, en, pratar vi om PPM och vi har långt över kanske 450 idag då. Mm. Men i våra rökgaser så har vi upp till 19 procent och det är en väldigt hög koncentration och det gör det också då väldigt effektivt att fånga in den koldioxiden. Mm. Men alltså den här, med de här två metoderna som du pratar om då, om vi tänker brett, stort, inte bara i Sverige och inte bara i Stockholm, hur, hur alltså, kan den här, de här metoderna göra skillnad i världen om det skulle satsas brett på det? Tittar man på IPCCs alla rapporter och klimatrapporter, hur vi ska klara att... Nu kommer nog 1,5-gradsmålet vara extremt svårt, om inte omöjligt. Även om vi ska klara högre än det, 2 grader eller mm. mellan 1,5 och 2 grader så kommer i alla scenarier det krävas att man fångar in koldioxid med de här två teknologierna. Mm. Det kommer inte räcka att vi bara reducerar utsläppen utan vi måste också ta bort koldioxid. Så de två sakerna kommer behövas och det behövs definitivt. Mm. Hur kommer det sig att Stockholm Exergi valde att satsa på det här? Då? Vi, vi har som alla företag ett ansvar naturligtvis att, att minska vårt fossila avtryck och där har vi gjort en fantastisk resa inom fjärrvärmebranschen i hela Sverige och Stockholm Exergi är inget undantag där. Vi har ställt om från det i princip har varit helt fossilberoende till i princip idag bara använda restprodukter från skogsbruket eller restprodukter från hushåll och industrier. Men, men vi tittar på det, det räcker ju inte. Vi måste ta ett ännu större ansvar och de sektorer som kan göra det måste verkligen göra det. Och vi har förutsättningar att då från vår förbränning fånga enormt stora mängder koldioxid på ett effektivt sätt. Och då tycker vi också att vi har ett ansvar att titta på den teknologin. Mm. Så det ni förbränner, det kommer ni då suga upp också, kan man säga? Ja, ja. precis. Kommer ni kunna suga upp mer än det ni förbränner till och med? Man kan säga att när, när man fångar in koldioxid så kan man fånga upp. Man säga, det finns säkert 100 procent, är alltid svårt att göra, men vi kan säkert fånga in 95 procent. Mm. Men det vi tittar på nu, det är att göra det från, från skogsrester. Och i Sverige, är det så, när, när vi hugger ner ett träd i Sverige idag då, då räknar vi in utsläppen från trädets Så Då räknas det redan in i de svenska utsläppen av, av koldioxid. Mm. Så när vi får de skogsresterna till, till vår anläggning så är de redan inräknade, de koldioxidutsläppen. Mm. Men då fångar vi ju in de koldioxidutsläppen. Och på det sättet så, så att säga, till och med minskar vi ju då utsläppen av koldioxid från atmosfären. Och när kommer man kunna se att ni är igång och, liksom, och verkligen göra det här avtrycket? Då? Ja, den här satsningen har, vi ju, har pågått sen 2019. Eh, och det, vi är verkligen en av de för, största och första i världen att jobba med, med bio-CCS. För mm. mm. att inte tala om Sverige, då, för där är ni ju först. Ja, absolut. Är vi. <laughs> när vi, ja. vi började var det inget annat företag Nej. i Sverige som håller på med det. Men, men det är ju inte, det är inte, det är viktigt. Men det viktiga som vi tittar på är att det här ska ju vara nåt som behöver ske i stor skala. Mm. Potentialen för att fånga in biogen koldioxid i Sverige den är över 30 miljoner ton. Vi kan från vår enskilda anläggning fånga in nästan en miljon ton eller 800 000 ton. Det är lika mycket som biltrafiken i Stockholm släpper ut på ett år. Oj! Så här pratar vi om, om, om eh, satsningar som gör skillnad på riktigt. Mm. Och, och, och tittar vi på tidsaxeln från det, vi startade 2019, vi har haft en testanläggning igång sedan dess, i princip, sedan 2020. Vi siktar på att kunna ta en, en anläggning i drift någon gång 2028. Men då krävs det naturligtvis också att vi lyckas med hela den här värdekedjan. Vi ska fånga in koldioxiden, vi ska ha en teknik så vi kan bygga den, vi ska investera i den, vi måste också ta koldioxiden när den är fångad och förvätska den. Mm. så att den är möjlig att transportera. Och då kan vi transportera den med fartyg till en slutlig plats där man sen kan eh, pumpa ner den till eh, berggrunden på, på, stora, på, stor, på stora djup under, under sjö, sjöbotten. Mm. Och där lagras den då permanent. Mm. Hela den kedjan behöver vara på plats och vi behöver naturligtvis också då säkra finansieringen för den här väderkedjan. Mm. Precis. Vi ska lägga till att alltså, infångad koldioxid måste lagras någonstans. Ja. Ja. Eh, och, och sen, du nämnde det själv, finansiering. Det här är ju långt ifrån gratis. Hur finansierar ni den här jättesatsningen och vad, vad beräknas den kosta? Vi har sagt redan från första början att, att för att kunna starta en sån här satsning och för att kunna bygga upp den här industrin med den här enorma potentialen som finns i Sverige, det skulle kunna skapa över 25 000 arbetstillfällen i Sverige. Det skulle kunna bidra till svensk exportindustri, faktiskt, att vi skulle kunna exportera koldioxidminskningar och bidra till BNP med, med lika stora belopp, 25 miljarder, då, då krävs att vi tittar på hela affärsmodellen. och Det behövs både privata intäkter, företag som är modiga och går före andra och köper de här kolkrediterna, som vi då kan kalla det, mm. carbon removal certificates. och Det krävs företag som eh, vågar satsa på att fånga in. Det krävs företag som vågar satsa på att lagra. Men det krävs också statliga subventioner initialt för att få igång den här industrin. Så både Statlig finansiering och eh, privata intäkter kommer krävas för att komma igång. Mm. Och har, kan du säga ungefär vad, vad, vad du tror att det här kommer landa på, en sån här investering? Ja, en sån här stor investering som, som vi satsar på, vi, vi pratar kanske uppemot eh, säkert 10 miljarder. Mm. Eh, Anders, du pratar om det här med att man kan köpa krediter på något sätt med det här. Kan du förklara lite grann vad, vad det innebär? Alltså att, att ni säljer detta på något sätt? då? Ja. Eh, i princip kan man säga så här att för att företag ska nå sina klimatmål enligt det som kallas Science Based Target initiativ så ska man i princip reducera alla utsläpp man har. Men sen kommer man kunna konstatera att det finns lite, lite utsläpp kvar. Och då behöver man också på något vis kompensera för det. Och enda sättet att kunna kompensera för det, det är ju faktiskt att kunna köpa negativa utsläpp. Och Det är precis vad de här krediterna blir som vi skapar när vi fångar in koldioxiden. Carbon Removal Credits. Som ni kan tjäna pengar på då? Då kan vi förhoppningsvis åtminstone få finansiering med dem, så tanken är ju att vi ska kunna tjäna pengar på dem. Då. Mm. Och, eh, då behövs det finnas företag som är villiga att köpa de här krediterna. Och Där kan vi tydligt se att företag som Microsoft som Frontier som består av många av världens största företag och också inkluderar svenska H&M. De har redan konstaterat för att de ska nå sina klimatmål, då måste de också köpa Carmen Removal Credits mm. eh, och då har de valt att också teckna avtal med oss om att kunna köpa det här när vi har tagit vårt investeringsbeslut och slutligen börjar producera. Dem. Spännande, men finns det, det finns ju en risk med allt så att säga, men finns det en risk i det här fallet att när man börjar handla med sånt här att, att det kan bli någon slags, jag vet inte om det är rätt ord, men greenwashing, att man inte riktigt har koll på att flera länder eller flera företag skulle kunna claima, eller man ska säga då, det, de här, just den här mängden koldioxid till exempel? Att det skulle kunna dubbelbokföras eller på något sätt? Jag tror att precis den frågan är, är den frågan som alltid ställs. Mm. Och man kan också säga att dubbel bokföring är kanske sättet att undvika dubbel bokföring. Men ett, så är det väldigt viktigt att säga, när, när vi släpper ut allt vi släpper ut i våra skorstenar, det mäts och det kommer komma upp i, i, i det som kallas skopet ett, enligt ett protokoll som heter Greenhouse gas Protocol, som alla företag behöver rapportera enligt. Och då minskas ju våra utsläpp i skopet och det kan bara ske hos oss. Det sker i Sverige. Det innebär att i, i den svenska rapporteringen av koldioxid så är det i Sverige den minskningen uppstår. Och det kan bara ske i Sverige. Punkt. Det finns ingen eh, avtal idag där Sverige kan då sälja det utsläppet till ett annat land. Då måste det ske eh, bilateralt på ett, på ett sätt som inte idag görs. Ett företag sen som köper det här av oss kan ju vilja claima det för att mm. nå sina klimatmål. Men de kommer aldrig få ta in det i sitt skopett. De kan göra en notering. Vi har köpt CRCR. Det motsvarar de utsläpp vi har haft kvar eller som vi har. Vi måste å andra sidan i vår bokföring då visa att vi har sålt motsvarande mängd och därinom så har vår utsläppsminskning mindre hos oss. Så på det sättet så finns det ett robust system som kommer att fungera och som faktiskt på riktigt innebär att vi inte får så att säga greenwashing, utan det här blir ett företag, en nation. Mm. Ja, det, det, det är ju någonting som då helt enkelt måste funka om det ska, om det ska uh var något som räknas, men det låter ju som att det finns ett tryggt system för det. så att säga. Eh, du, jag tänker, det här, du pratar själv om 10 miljarder, och det, det är investeringar och det är pengar från olika håll och så vidare. Och Det är en unik satsning ni gör, en stor satsning. Jag tänker om man då vill att det här ska sprida sig, att det ska finnas fler anläggningar, inte bara från er utan andra företag. Är ni villiga att dela med er av er kunskap så att säga, och bjuda på andra på det? så att säga. Eh, förstår du? Eller, eller, eller finns det en risk att man vill hålla på det här nära koppen så att säga. Jag skulle vilja ta frågan från ett nästan bredare perspektiv. Om jag tittar på Energi i Sverige idag och tittar på annan industri i Sverige, så kan jag, säga, ett av, kan jag tycka att ett av misstagen som är gjort i stora delar av Energisverige, det är att vi inte har standardiserat. Vi har inte gjort eh, varje anläggning i princip likadant som nästa och därigenom fått massa skalfördelar som har inneburit att vi också har fått ner kostnaderna och därigenom kanske eh, ännu större utveckling på energiområdet. När vi tittar på det här, alltså, för oss är det, det är meningslöst om det bara blir en anläggning i Stockholm. Det är inte vårt mål. Vårt mål är att, att med den här satsningen visa att det här är fullt möjligt och att det kommer flera efterföljande anläggningar i Sverige. Vår anläggning kan fånga 800 000 ton. Vi skulle kunna sätta den på flera av våra anläggningar och komma upp i kanske 2 miljoner ton. Mm. Men i Sverige finns ju en potential på 30 miljoner ton. Mm. Det behöver Sverige. Det behöver världen. Och Det är ju det som är målbilden. Och Då måste vi göra det skalbart och då måste vi dela med oss av kunskap också. Mm. Vi sökte tidigt om, om medel från Europeiska innovationsfonden och lyckades få det för det här projektet. Varför får vi det från Europeiska innovationsfonden? Ja, det är av flera skäl. Ett. Eh, när vi har konstruerat den här anläggningen så kommer vi ta tillvara på all energi som går åt för att driva processen att fånga in koldioxid. För vi har ett fantastiskt fjärrvärmenät i Stockholm. Mm. Så att vi kommer återvinna mer energi än vi tillför in i processen till fjärrvärmenätet. Så det är en anläggning. Den andra anläggningen är att man ser att det här är skalbart. Det här går att göra på andra anläggningar. Det går att göra runt om i Sverige. Det går att göra i övriga Europa. Därför är det viktigt. Därför har vi också gentemot Europeiska innovationsfonden ett, ett det här, kunskapsspridningsansvar, som jag tycker också är viktigt. Och jag tror att det här är vanligt i andra industrier. Vi måste bli duktigare på det också inom energisektorn och också den här satsningen är helt beroende av det. Mm. Du, om, om jag har läst på rätt så, så, känns, så, så är USA och Danmark ligger ganska långt fram i det här. Det finns en anläggning på Island, kanske inte exakt så, som är, men ändå just fenomenet koldioxidinfångning. Så att säga. Sverige ligger inte direkt längst fram. Eh, ni finns ju så att säga. Då. men, men är det, Saknar vi strategi kring det här? Eller varför ligger vi så långt bak jämfört med en del andra länder? Ja, men först, först. Kanske man kan säga att 36 miljarder är ju en ansenlig summa som svenska regeringen har avsatt. Så det, tycker jag och det har man är, gjort nyligen. Nu. De har, ja. de har gjort det har man gjort och ja. det är tydligt. Och man har också utlyst en aktion som nu ska genomföras i höst eh, som är nödvändig för hur man ska fördela stödet. Eh, så på det sättet så börjar man ta väldigt tydliga och kraftfulla steg i riktningen att man verkligen ser det här som en stor potential. Statsministern säger det också i sitt faktiskt eh, budgettal att det här har vi ett Stor möjlighet i Sverige att skapa en ny industri. Egentligen. Vi har stor potential för det. Men vi har inte någon första anläggning på plats och vi har haft ramverk som har varit försenat och verkligen behöver komma på plats. Och har vi en nationell koldioxidstrategi? Ja, jag säga Nej, det har vi nog inte. Nej. Och det kan vi fortsätta att utveckla, men det är inte för sent att utveckla den heller. Men där ser jag väl att vi behöver både utveckla infrastrukturen kring koldioxid, för vi kan fånga både från biogena källor, men vi kan ju också fånga från annan industri som släpper ut fossil koldioxid för att reducera utsläppen. Mm. Och där kan Sverige och Norden ta ett ännu större strategiansvar. Jag skulle helst se att det var ett nordiskt samarbete, för Norden har extremt goda förutsättningar att skala den här industrin eh, om man tittar på vilka kunskaper man har i de olika länderna. Mm. Men du, de här 36 miljarderna då som regeringen ganska nyligen då avsatt eller ämnar avsätta, eh, hur viktiga är de miljarderna eh, att få ta del av för er del? Ja, det är avgörande. Ja. Men som vi möts här i studion om fyra, fem år. Då är förhoppningsvis er anläggning eh, igång. Vad tror, du, vad tror du att ni har lyckats påverka och få andra aktörer att ha anläggningar på god väg? Jag hoppas att det har tagit väldigt många ytterligare investeringsbeslut i Sverige och kanske till och med några som, som är i princip drifttagna om, om fem år. Eh, det, är, det tror jag är det är nog viktigt för att Sverige ska ha sagt att man har lyckats med den här strategin och för att vi verkligen ska bygga den här industrin, för den kommer att ske annars på andra platser runt om i världen. Det pratas ju mycket om att ett stort hinder idag för, för olika energisatsningar av olika slag är ju hela tillståndsprocessen. Hur har den varit och hur är det den när det gäller sånt här? Är, det, är den krånglig för er också eller omfattande eller är det enklare med det här? Vi driver ju tillståndsprocesser för många anläggningar, vi gör det för kraftvärmeanläggningar. När vi har drivit tillståndsprocessen för den här anläggningen skulle jag vilja säga att det har varit eh, en väl förberedd samrådsprocess. Man måste ha väl förberedda samråd, man måste bjuda in till alla de intressenter som kan tänkas påverkas. Det har gått väldigt bra. Mm. Vi har fått väldigt bra stöd också i, i de remissinstanser som vi har, har lyft upp den här frågan och, och sökt tillståndet för. Så vi fick tillstånd nu i i mars det här mm. året, vilket är super, så mycket, superbra. Jag är jätteglad för. Så i det avseendet tycker jag att tillståndsprocessen har gått väldigt, väldigt, väldigt bra. Ett bra exempel på att det kan fungera väldigt bra och snabbt i Sverige också. Mm. Eh, att det inte behöver ta 10-15 år att få tillstånd. Liksom. Absolut. Du, eh, jag önskar dig fortsatt lycka till och jag har lärt mig mycket och hoppas att ni har gjort det också, om koldioxidinfångning. Eh, och Er anläggning då, hoppas vi uppe och, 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 och börja göra nytta 2028 ungefär. Eh, då får du gärna komma hit och berätta lite mer om det går till. Det gör jag väldigt, det gör jag väldigt gärna. <här> ja. Tack snälla för att du kom hit, Anders Egelrud, VD för Stockholm XG och Tack för att ni tittade och håll utkik för fler intervjuer här på Rejlers Play, där ni alltså möter nyckelpersoner i omställningsbranschen. Hej då!